Hej, välkommen tillbaka. Lite förkyld bara, men hoppas att det kommer att gå och höra vad jag säger. Den här gången så går jag igenom kapitel 3 i matte direkt. Det handlar om algebra. Lite historia om algebra kan vi läsa här. Ordet algebra kommer från arabiskans aljabar, som betyder återställande eller förenande. Det syftar på hur man flyttar termer från ett led till ett annat när man löser en ekvation. Första gången ordet förekom var i ett verk som skrevs av Al-Khwarizmi, gavs ut i Bagdad på 800-talet. Så den här idén som vi har är sitt ursprung i arabiska världen då. Det är lite historiska där. Vad skulle vi läsa i den här? Så jag kan gå tillbaka. Här är innehåll eller målet för dig som läser kapitel 3. När du arbetar med det här kapitlet får du lära dig att använda prioriteringsregler. Det är många som har problem med det. Tolka och skriva uttryck med variabler. Förenkla uttryck. Beräkna och förenkla parentesuttryck. Lösa ekvationer med övertäcknings- och balansmetoden. Lösa problem med hjälp av ekvation. Och sen det sista, tolka och skriva uttryck för mönster och talföljder. Prioriteringsregel är det en av de som begrepp som vi kommer att gå igenom. Uttryck, variabel, värde av ett uttryck, förenkla uttryck menade jag, distributiva lagen, det är ett namn till speciellt, likhet, ekvation och bekant balansmetoden, mönster. Det är de som vi ska gå igenom i det här kapitlet. Och som sagt, välkommen tillbaka. Jag hoppas att ni hör vad jag säger.